Jag heter Rickard Ego och det här är Bullpower fördröjningsgel från Quebecco Pharma. För tidig utlösning, det är något som drabbar de flesta män under en kortare eller längre period av livet. Bullpower Delay Gel, det hjälper dig genom att delarna du stryker den på blir mindre känsliga under en kort stund. Den fungerar så att du klämmer ut några droppar på dina fingertoppar som du sedan stryker på de känsliga delarna av penisen, såsom direkt under ollonet eller på penishuvudet. Vänta sedan i 15 minuter på att huden ska absorbera gelen, sen kan gelen fördröja utlösning upp till 30 minuter. Bullpower Delay Gel hjälper dig ta kontroll över din utlösning så att du kan komma när du vill. Den kommer i en liten och behändig tub, vilket gör att du enkelt kan ha den i väskan eller i jackfickan. Det är ett prisvärt fördröjningsgel från läkemedelsexperterna på Quebecco Pharma.